Guten Morgen, meine Damen und Herren, und willkommen zu einem neuen Vlog! Det är en ny dag idag, och jag är så jävla trött. Vi ska äta frukost. Kolla vad gott, jag är så jävla hungrig. Varför, det här ska vi inte äta frukost? Nej, kanske inte vi ska skapa där lite. Och nej! Marcus, du får hämta! Marcus! Bra jobbat, Johan! Tack, inte detsamma! Du är sämst! Okej hörni, jag har skadat mig. Jag klev på glas. Kolla. Jag vet inte, jag bara kände något och så bara låg det en glasbit i min fot. Jag måste in i duschen och det är jätteont. Vi ska till, eller vi har fikat lite, vi ska till, vad heter det, Fagerö heter det. Och vi ska typ bara bada där stabbis för det är ganska mycket vågor här och det finns några, min familj som gillar vågor. Så vi ska bara bada där stabbis. Sen ska vi åka vidare och äta på en sån jävla god fiskrestaurang ikväll. Vad gör du? Vi är fram. Vi är framme vid Sandvik. Och ska, eller heter det här Sandvik? Ja. Vill ni ha vatten? Nej tack. Marcus ska bada men inte jag. William och Ida stannade hemma för att de inte mådde så bra. Ida mådde inte bra. Let's go Marcus, here we go. Jag vet att Amir skulle uppskatta det här så jävla mycket, kolla. Han skulle dö för det här. Jag kommer inte. Marcus ska bada bort sen. Det blåser så jävla mycket nu. Men vi ska äta på en fiskrestaurang som ligger där borta. Och den fiskrestaurangen är verkligen så jävla god. Var det kallt? Är ni ner med det? Sitter helt inlindad här. Jag beställde fish and chips, vad beställde du? Fish and chips. Vad beställde du? Maten har kommit. Och jag måste ha bild. Vi ska åka och tanka och sen ska jag övningsköra lite. Sikker hit spelt du allt sin? Bara som svett jag. Guck dir das an, ey. Das ist die erste Fehler. Hela familjen är i bilen här, nu ska vi övningsköra lite. Hela familjen. Stopp! Johu! Vad? Was ist das jag skulle bara kolla så det var bra. Jag kolla upp nyckeln ner då. Vad måste du göra? Koppling! Kolla så tuta funkar. Ja. Men med koppling! Ja, jag ser. Ja, men det var ju på ettan. Ja, men det ska inte vara på ettan. Nej, men du kan, måste trampa koppling, du kan inte göra så. Jaha. Ja. Okej, då kör vi då! Okej. Okay. Kolla i backspegeln. Kolla i backspegeln. Hey, det är unter das Ding. Shit. Säg det inte till mamma, nej. Bara inte mamma vet ingenting. Långsam, Joel. Lugnt. Allvarligt nu. Ja, han vinkar. Bonda direkt. Bonda direkt. Bonda direkt. Vorsichtig hier. Kameran på åker ut och ramlar. Det är så jävla osnödigt. Långsam hier, Toren. Toren. Shit. Kör 30. Kabel, jävla. Langsam. Jag kör långsamt. Det är långsamma. Oh my god. På höger sida har vi ett. Så om du måste nu bremsa plötsligt, den.
Vad gör du då? Koppling, bro. Push, bro. Okay. Du är backspegel. Jag kollar att ingen, att du har ingen bakom dig. Det har jag. Ja, långt bak. Vi ska... Så nu kan du gå i trean. Min kamera är helt sned. Trean. Så. Ja. Okej, mina alla gick in på Ica och jag är kvar i bilen. Jag skulle parkera, men det blev inte så rakt. Det blev ganska snett. Men jag lyckades i alla fall. Det jag skulle säga är att imorgon är det onsdag och då ska min brorsa åka hem med hans tjej för att de ska till Grekland på torsdagen. Och min syster ska också åka hem för att hon behöver jobba. Men saken är att, ja, alltså jag vet liksom inte om jag ska åka hem då eller inte. För jag ska ändå tillbaka hit någon dag, alltså om typ så här en vecka. Så, men jag kommer inte åka hit själv då. Jag kommer åka hit med två hemliga gäster. Men det får ni veta då. Men jag vet inte om jag ska åka hem imorgon eller om jag ska åka hem på typ så här torsdag eller fredag. För saken är att mina föräldrar ska och min lillebror ska på en grej som heter traktorriset imorgon. Alltså imorgon på onsdagen. Och det är så att det, jag har inte lust med det. Plus att jag har varit på det jätteofta och det är ingen så speciell grej. Det är typ min mamma som älskar det. Så jag hade ändå inte tänkt att gå på det. Så kan jag lika gärna åka hem typ. För att jag har faktiskt några saker jag behöver få klart hemma. Plus lite saker jag behöver få gjort. Så jag får se om jag åker hem imorgon eller inte. Men jag tänker, för jag saker är så här, om jag inte skulle åka tillbaka hit, då skulle jag fått jättedåligt samvete att jag bara är 3 dagar. Men eftersom att jag ska tillbaka hit så får jag inte dåligt samvete. För det, eller det är så här, jag får lite dåligt samvete att jag åker så snabbt. Men jag blir ändå så här, jag ska ändå tillbaka hit. Alltså de är så sega på att handla. Nu kommer de. Tack. Ja, riktigt. En bakom mig. Är någon bakom mig? Kör så ut. Stopp. Är någon bakom mig? Ja, du måste kolla. Det är en stor bil. Du kan inte, alltså måste han parkera där eller? Det jobbar eller? Ska jag ta på även i körningsskylten? Jag tar på även i körningsskylten så. Nej, lass. Vadå, lass? Va? Jag tror bilen kommer gå. Stopp. Du har bokat hemresan nu. Det varade länge. Nej, men alltså jag ska ändå tillbaka hit som jag sa förut. Jag kommer typ sakna det här lite. Gud, gjorde jag rätt val som bokade hem verkligen? Ja du, jag ska ändå tillbaka hit. Alltså jag ska verkligen det. Så det är egentligen ingenting jag behöver ångest över. Plus det är nog bra att jag kommer hem. Alltså jag brukar typ aldrig vara ensam. Så det kanske är bra att jag är ensam lite. Men jag kommer som sagt tvinga vänner att sova hos mig. Som när jag har någon vän som ser det här som vill sova hos mig. Feel free to contact me. Sådär, jag tänkte avsluta vloggen. För att jag ska bara packa ihop lite saker. Pappa, vad är klockan? Marcus, vad är klockan? Klockan är 8:30. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade på den här vloggen. Ni får det så jättebra. Puss och kram, ta hand om er. Hejdå. Bryt nummer om ni är nya på kanalen. Och om ni är taggade för vem som ska följa till Öland. Gissa. Kommentera vem ni tror.